potentiometern är nu borta och den pin som skulle ge värden sitter inte fast någonstans och är därför känslig för alla sorters spänningsvariationer. Då man jordar den så visar den 0 och lägger vi i plus så visar den full värde. Det vi vill eftersträva är att vi ska få en stabil normal nivå som inte har så stora variationer som här. Det kan vi göra genom att lägga en motstånd från läspinnen till plus och från läspinnen till minus. Efter det här ser vi väldigt jämna mätresultat. Det vi kan göra som nästa steg är att vi ersätter det ena motståndet med en fotoresistor. Fotoresistor är lite som en potentiometer. Motståndet ändras på basen av hur ljust det är. Och här ser vi att ju mörkare det är, desto större blir motståndet. Och på det här viset kunde vi igen styra olika funktioner som Arduino kan styra med hjälp av ljushet.